Kristina Olsson, välkommen. Vill du beskriva din senaste bok med en mening? Det är en vansinnigt invecklad och väldigt spännande historia som jag hade extremt roligt själv när jag skrev. Ja, mer får du inte säga. Om vi tittar mer på ditt generella författarskap, vilket är det bästa skrivrådet du någonsin fått? Det fick jag av Stephen King i hans bok Att läsa, att skriva. Och det var 1, skriv om något du kan, 2, skriv om något du läser. Underförstått, jag då som jobbade på polisen vid det tillfället, jag skulle ju skriva kriminalromaner. Och dessutom eftersom jag bara läste kriminalromaner nästan. Jag läste inte så mycket kärlek, jag läste inte så mycket thrillers action, utan jag läste mest kriminalromaner. Och då var det det jag skulle ge mig på. Så det är det bästa skrivrådet jag har fått någonsin. Och det var ju inte av vem som helst heller. Om du får nämna till alla där ute, nämn en bok som du tycker att alla borde läsa. Jag tycker att alla borde läsa Dennis Lehanes bok Rött regn. Den filmatiserades som Mystic River, men boken är enastående, helt briljant. Och nu spelar vi in detta på Utrikesdepartementet i Stockholm. Och du har ju även jobbat här på detta departementet och även många andra intressanta organisationer. Och just din karriär inom OSSE, hur har den hjälpt dig som kriminalromansförfattare? Så jag gjorde det väldigt tidigt till en regel att jag inte skulle blanda ihop skrivande och jobb. Så att året på OSSE i Wien hjälpte mig inte nämnvärt mycket. Det året jag var där skrev jag faktiskt en bok med terrortema och då jobbade jag med terrorfrågor där. Men allting var ju fiktion som jag skrev och är fiktion. Det har aldrig någonsin fått kollidera, det hade varit mot alla regler som finns. Så att jag har faktiskt inte haft särskilt mycket hjälp alls av mitt tidiga yrkesliv. Men nu har du då bytt bana och vad är det bästa med att vara författare? Att vara författare på heltid, det allra bästa med det är att jag får bestämma nästan allting själv. Att jag är min egen chef som lägger min egen tid och det funkar extremt väl för mig. Den friheten trodde jag inte man kunde åtnjuta som vuxen människa. Det passar perfekt, det är en gåva att få leva så faktiskt. Vill du också bjuda in vår publik och våra besökare till festivalen? Hemskt gärna göra och då har jag förstått att man säger Vidi Musee, Zagreb Bokfestivalo. Kristina Olsson, tack så mycket. Tack snälla.